Ja, ja. Miljömuppar och klimateriekärringar i all ära. Glesbygdsromantiker. Men tänk efter, om vi bara följde naturens lagar och biologiska rytmer, var stod vi då? Still! Och hur kul är det? Vi kan inte gå tillbaka, vi kan inte stå och stampa, vi måste vara moderna. Och då handlar det om tillväxt. Tillväxt måste vi ha. Om en alldeles lite, låt mig uppehålla mig vid detta mitt kärleksämne en liten stund. Det finns tre sorters tillväxtkurvor, jag tänkte förklara det för lite. Den första tillväxtkurvan, det är en sån här vanlig S-kurva, ni vet, som naturen följer i våra kroppar. Man börjar lite försiktigt, som man går med om de där killarna där, kommer uppåt här. Sen efter ett tag uppåt 18 där, så avtar det, så står man stilla och kroppen bara står där och trädet bara står där. Och hur kul är det? Jag ser trädet och... Nej, nej! Därför har vi tillfört en ny tillväxtkurva, den så kallade mekaniska tillväxtkurvan. Det är liksom den industriella. Man, ju mer man stoppar in, desto mer kommer ut, så att säga. En 45 graders vinkel rakt eller snett uppåt sådär. Och genast kändes hela mycket roligare. Liksom. Det liksom pekar uppåt en något manligt projekt. Det här kommer jag på. Nu kommer vi till den mera spännande kurvan, den tredje. Alltså den exponentiella ränta på räntakurvan. Det är den mest fantastiska uppfinning som har gjorts i vår ekonomi. Det vågar jag säga. Den börjar som de andra lite försiktigt. Så går den upp och så här. Och så plötsligt går den bara rakt upp. Fattar ni? Den bara pekar helt och hållet rakt upp. Och det känns liksom som att det löser oss från naturens band. För det vet ju liksom i det vanliga livet att det inte pekar uppåt hela tiden sådär. Men här har vi alltså naturens egen Viagra! Ja, jag ser att ni ser tveksamma ut. Och det är rätt, man ska vara skeptisk, det har jag ofta varit också. Men jag tillåter mig ta ett litet exempel för att ni ska förstå det här med ränta på ränta, vilken fantastisk möjlighet vi har om vi använder den. Alltså, säg att vi tar en krona. 2000 år sedan, Josef vill säkra sin son, Jesus, alltså framtid. Som alla vi föräldrar så tar han sina besparingar, i det här fallet en krona, det var mycket på den tiden. Han går till Betlehemsbanken, sätter in den, ber att få en ränta på 4%. Det är ju väldigt normalt, just nu är det nere, väldigt långt nere, men det är ju på den här väldiga krisen vi är inne. Men en ränta på 4%. Ja, det skulle ju Jesus få när han behövde lite längre fram i livet. Men som ni vet så omkom ju han under olyckliga omständigheter. Så att han tog aldrig ut den där kronan och dess ränta på ränta. Alltså, hade han blivit 100 år så hade han kunnat få ta ut 113 kronor. Men som sagt, det blev inte av. Så där stod kronan och tickade på sin 4%. Och ja, nu ska vi ta ett mycket intressant exempel. Hade Jesus kommit tillbaks någon gång vid franska revolutionen, då hade han alltså kunnat gå till Betlehemsbanken, ta ut en summa pengar och köpa sin guldklimp. Som alltså är lika stor som jorden! Vi bor på, som planeten, en jordklot av guld, skulle han ha fått ut alltså, om han hade kommit. Och nu gjorde han inte det. Men nu är det ju många som väntar honom, the second coming eller vad det heter. Här nu, ändra dagen kommer han, och gå till Betlehemsbanken. Och vad kommer han då att få ut? Hur många jordklot tror ni? Gissa, vad tror ni? 8601 jordklot av guld kommer att vara hans. Ni kan se dem runt om här, det gäller bara att plocka ner dem. Och det här var ju bara 4%. Hade han valt 5%, då hade han alltså kunnat... Oj, mamma mia. Då hade han kunnat få ut... Nu ska jag säga, så jag säger rätt siffra. 2800 miljarder jordklot av guld hade varit hans. Jag menar... Det... Man måste tro. Vi måste ha tron. Alltså, tillit. Kredit betyder tilltro. Tillväxt vår som är i framtiden. Helgat var det ditt namn. Tillkomme det rike. Ske din vilja så som i utlandet så och i Sverige. Vårt dagliga köp giv oss idag. Och låt oss taga skulder. Så som och vi leva på dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i samvetskval, utan fräls oss
ifrån oro. Ty oljan är din och makten och kärnkraften i evighet. BNP. Tack.